Hej Frida! Hej! Välkomna! Kliv på! Hur startade du din dag idag? Inte alls som alla andra dagar, utan i vanliga fall brukar jag försöka börja med ett träningspass. Men just idag så har jag en sjuk dotter hemma. Så det har varit fullkomligt kaos, hon sov kvar, en som ska till skolan. Lite så, inte som alla andra dagar. Hur länge har ni bott här? Nu har vi bott här i snart 3 år redan. Oj! Vad föll ni för när ni köpte det här huset? Nej, men det var massa saker. Framförallt tror jag att det är lite annorlunda. Det är rymden i huset, det är högt i tak, det är härliga ljusflöden, närhet till naturen, stan och att allt är olika halvplan. Är det här ditt drömhem? Det är absolut mitt drömhem. Hur många gånger har du flyttat? Jag har flyttat 4 gånger. Vad tittar du på när du är på visning? Jag kollar på helheten. Ett hus, position och ljusflödet. Hur är en bra mäklare enligt dig? Jag tycker att en bra mäklare är lyhörd, påläst och noggrann. Nämn en vanlig fördom folk har om dig. Antagligen att jag skulle vara ytlig eftersom jag jobbar med en del lite ytliga saker ibland. Vem känner dig allra bäst? Måste vara min mamma och pappa. Hur skulle du beskriva ditt hem med 3 ord? Socialt, ombonat och generöst. Om det var visning för din bostad idag, vad tror du att besökarna hade älskat mest? Antagligen precis samma saker som jag. Läget, närheten till naturen, planlösningen och rymden. Vilken är din främsta styrka? Det är nog att jag är positiv. Jag har en positiv inställning till allt. Jag ser sällan problem, de ska lösas. Och så är jag ödmjuk. Tror du att det är de egenskaperna som gjort dig så framgångsrik inom sociala medier? Ibland kanske, eller framförallt den ödmjuka sidan tror jag. Vems hem skulle du vilja besöka? Ja, men visst 17 skulle vara jäkligt kul ändå att få komma hem till Kim Kardashian och Kanye West och bara få kliva in i hennes garderob. Berätta något som många inte vet om dig. Det är nog att jag har definitivt känslorna på utsidan. Jag har lika lätt till skratt som jag har till tårar och så kan jag bli riktigt förbannad. Vilket är ditt bästa inredningstips? Det måste vara att alltid ha färska blommor hemma eller några kvistar som man plockat in utifrån. Och det ger verkligen så här, den där lilla härliga känslan i ett hem tycker jag. Vad är det där? Det där menar du? Ja. Det är en gitarr och en saxofon. Varför har ni dem där? För att vi är en musikfamilj och det är min man som spelar på dem. Nämn en plats du gärna skulle vilja bo på en gång i livet. Alltså jag älskar ju att bo här, men kanske några månader i Danmark eller en sommar på Österlen. Så, min sista fråga till dig. Om du får ge ett tips, hur skapar man ett hemtrevligt hem? Nej, men det är att bjuda hem alla vänner, familj, barn. Bjud på en härlig middag och skönt häng. Tack för idag Frida. Vad roligt att du fick komma hem till dig. Tack för att ni kom!